Står jag här med en ovanligt förkyld Stina Alm som är ordförande i FA Scout och ni har haft årsmöte idag. Och Stina, vad har ni berättat eller beslutat för någonting idag? Ja, här på soliga Högaberg har vi gått all in i nya scouterna. Vi har beslutat att våra kårer ska direktanslutas till scouterna och vi har beslutat att vi ska lösa upp vårt ideologiska distrikt och att kårerna ska ingå i de vanliga distrikter runt om i landet. Spännande. Och från när gäller det här beslutet om distrikten? Från imorgon, den 25 mars. Så det är snabba puckar. Vad ska ni ägna resten av dagen åt nu då? När ni har tagit det här beslutet, vad ägnar ni resten av dagen åt? Ja, nu först ska vi äta en festlunch och fira att den här processen har kommit så här långt. Och sen så ska vi prata hur vi i FA Scout vill samlas internt och belysa våra verksamhetsprofiler och hur vi vill utvecklas som FA Scouter. Och det verkar som om just det arbetet går ganska så bra. Vi hörde här i morse på medlemssiffrorna att ni ligger knappt 10% upp på ett år. Ja, så nu har vi dragit vårt strå till stacken för förra året. Vi hoppas och tror att det här bara fortsätter och att vårt arbete kan stärkas nu när vi kan fokusera mer på våran profil och våran verksamhet istället för hur vi ska organisera oss och hur stadgar och strukturer ska se ut. Ja, det är stolta och utmanande ord från FA Scout. Här har man då gått knappt 10% upp, förväntar sig fortsätta i samma takt och utmanar andra scoutförbunden att göra samma sak. Absolut. Festlunch? Ja. Mot lunchen? Nu kör vi.